Det bästa med taekwondo är att alltså adrenalinen du får alltså när du kör. Det är inte kul att vänta, för man väntar ganska länge på att gå upp på mattan. Men när du väl är där i så det går snabbt. Allting går snabbt. Det är bara adrenalin hela vägen igenom. Men en grej som även är riktigt kul är att killar och tjejer tränar tillsammans. Det gör de inte i många andra sporter, men i taekwondo så gör man. Det finns många olika sätt att göra samma spark på. Du kan göra den ovanifrån, underifrån. Alltså du kan göra den hur som helst i princip. Och det är det. Alltså jag älskar verkligen friheten. Man känner sig fri när man kör. Och det är väldigt kreativt. Du måste vara kreativ när du kör. För om du gör samma sak hela tiden så läser den andra personen dig. En bra tränare ska inte bara vara tuff. För det är viktigt att en tränare är tuff så att eleverna utvecklas. Men en tränare ska även vara, den ska vara förståelig. Den ska förstå sina elever och ha en kontakt med sina elever. Så hellre ha 10 elever som jag är nära med än 50 elever som jag inte har någon känsla för. Först blev jag lite fundersam vem det var som ringde. För det var lite senare på kvällen och det var ju en äldre kvinna. Så jag trodde först det var någon från skolan. Men sen så sa hon, du har vunnit Svedala idrottspris på 10 000 kronor. Alltså då blir jag ju helt så chockad. Alltså jag visste inte om jag skulle vara glad eller, alltså jag var helt chockad. För att det känns som en riktig motivering. Det får mig att, alltså det är inte bara kul att få, såklart det är kul att få belöning för allt man har gjort. Men det känns även som en grej som kommer pusha mig att alltså nå ännu större grejer. Att fortsätta. Om 10 år, ja. Förhoppningsvis så tror jag faktiskt jag uppnår lite fler grejer. Vunnit lite fler utomlandstävlingar och kanske till och med tagit mig till OS om det gått bra. Tack för Svedala idrottspris 2019.